And I'll have off with this fast zipper. Hitta. Men bakom! Så... Bakom era jävla råttor! Oj. Jag hatar snigeln! Kommer ni ihåg den hardstyle-mixen? Snigeln döda mig! Jävla kunglig, va? Jävla kunglig. Jävlar vilken angle. Ja, jag har fått slut på skott. Vad är det här? Ligger ett i alla fall. 12 för alla. Kör vi. Nej. 12 ostfrallor. Klicken. Vad är det här vapen då? Ännu en M4. Med jättelite skott. Har de så dåligt med skott här i Call of Duty? Hur mycket, du kan inte ha hur mycket skott som helst. Snipa mig! Geltog pistol. Det är ingen övervåning här. Nej, där satt det många. Han ligger ju sniper i sitt spån. Vad är det för små boll han? Victor, ska du köra med oss eller? Kanske. Då blir vi fyra man. Där kan vi köra det där vid team. Nej. Okej. Okay. Well. Nej. Jag vill spela Ground War Invasion. M2. Testa att köra den. Oh shit. Jag hoppar kanal, jag ser höra med Ville länge. Gör det. Hälsa han från mig då. Ja. Så jag var 20 för alla. Jag måste bajsa. Mm. 20 rally för alla. Ja. Jag kan inte spela med Fanta, jag behöver scavenger alltså. Skotten tar slut hela tiden. Alltså. Ja. Inte jag med, eller vad hände, Togge? Jo. Jag håller på att bara... Jag lägger det. Så, counter UAV, kör vi. Det är bra så. Vänt. Flash. Throwing knife. Molotov cocktail. Testa molotov, ja. Hey. Det här är burst fire vapen som är single fire liksom.
Jag ska köra. Ja, kör. Jag levelar upp MK2 nu. Vilken är det? Är det autosnipen? Ja, den är en typ auto kan jag säga. Eller single fire sniper med... Ja, så den är single fire men den är... Man behöver inte ladda in ett skott varenda gång. Nej. Är det en marksman rifle eller? Ja, ah, de är bra. De är bra. Jag tycker det är bra. Jag tycker det är jävla bra faktiskt. Jag ska vara helt... Almas. De är mycket mer än oss. Mashallah. Inshallah. Det fan visstar att jag var där. Vad drog han på igen? The fuck? Han springer inte nu, gubbar. Oh my god. Nej. Han ligger ner där. The fuck. Amen. Cross alltså.